I veckans video. Jag tänkte att idag så ska ni få följa med på en full överheating refeed edition blir det ju. Så egentligen hur mina dagar eller hur min mat ser ut på en refeed dag. Så stegen kommer vara att ligga på 13 000 nu den här gången. Idag och igår. Så i morse vaknade jag på ny lägsta vikt. Samt nytt lägsta mått på midjan. Så vi får se hur det ser ut imorgon. Men idag ska jag i alla fall visa hur jag äter på en refeed dag. 5 veckor ut ish, 5,5. Sådär, så var det äntligen dags för mål 1. Förberett här nu innan 100 gram core. Och ska i med 40 gram whey. Jag kör alla mina tillskott från tillskottsbolaget, så att vill ni prova någon av proteinpulverna som jag använder här så finns det en länk i beskrivningen eller i profilen. Och så kan ni använda Jesper15 för 15% rabatt. Men det var 40 gram whey. Och så ska jag i med 200 gram jordgubbar. Och så 20 gram nötsmör. Mandelsmör är så fruktansvärt gott. Men det är typ aldrig så gott som det är på diet av någon anledning. Jag vet inte varför, men det var likadant förra dieten. Jag var som helt galen i mandelsmör. Så. 20. Så det var det. Och så toppar jag det med lite... Med lite kaltkökanel. Sådär någonting. Så 100 gram core, 40 gram whey, 20 nötsmör, 200 jordgubbar. Så jag ska sätta mig framför tvn och avnjuta det här. Sen till första målet så tar jag alltid lite enzymer. Det gör jag egentligen varje träningsdag på morgonen till första målet. Det här är så jävla gott, det är helt sjukt. Om det inte varit på en tävlingsdiet så tror jag fan aldrig man kommer liksom inse hur jävla gott core är på diet. Alltså det är... Jag dör för de här stunderna. Jag har just tagit 2 kapslar GDA och jag har faktiskt betalt tävlingslicensen för 2023. Snart när jag har fått min tävlingslicens på mailen så är det dags att börja anmäla sig för tävlingarna. Så det är väl om inte annat ett tecken på att det börjar fan dra ihop sig nu. Anmälan för SM öppnades just och vad heter det? Startschema släpptes. Så det blir förmiddag som jag kommer tävla. Först Classic Bodybuilding, sen kommer Bodybuilding gå ut på mellan oss. Sen kommer vi små gubbar upp igen på Classic Fysik. Sen har vi de här stora grenarna som Mens Fysik, Bikini Fitness och Wellness efter oss. Så det blir ju att sitta och käka något gott på scenen och heja på dem efter. Och West Coast blir också för mina, så det blir bra. Då har vi ungefär samma tid båda tävlingarna. Så vi kommer kunna pika ganska lika om det så att första piken blir bra då, såklart. Men ja... Det var det, vi ses vid pre-målet. Det är bara om en kvart ungefär. Förra videon stängdes av någon jävla anledning, men nu sitter vi i alla fall med mitt pre-mål. Hunnit äta lite till och med. Du har för 150 gram core, 100 gram hallon, 10 gram nötsmör och 40 gram whey. Och självklart är vispen med också, för vi kan ju inte slösa någon mat just nu.
fan vad sorgligt. Åh, jag hatar mig själv. Och så på väg till gymmet. Pre. 22 gram solid pre. 15 gram pappage. Kreatin. Resorb. Och så lite glycerolpulver. Så egentligen allt för att få en riktigt bra pump. Nu har jag refeed också, så jag tänker att jag ska utnyttja det. Men ungefär 30 minuter innan så börjar jag gå. Dricker den, sippar på den. Och så värmer jag upp lite på gymmet. Och stretchar och så vidare. Timmar efter pre-måltiden då, 2 timmar innan post-måltiden, så sveper jag i mig 20 gram EA också. Var det dags för post-workout-måltiden. Jag har suttit och jobbat lite med online coaching-jobb. Tagit det lugnt ett tag. Så det är dags att äta. Det är 100 gram ananas här. Massvis med sallad. 120 gram okokt ris. 140 gram tillagad kyckling. Så det är det jag har att leka med här nu post-workout. Ska jag fortsätta med lite jobb här, filosofera lite. Så ses vi om inte annat vid mål 4 blir det. Så var vi vid mål 4. Vi har 400 gram potatis som är kokt tillsammans med morötter. Och så har jag gjort en potatismos av det. Det är 140 gram kyckling. Ja,
och 100 gram ananas. Sen är det lite sallad ovanpå också till morötterna. Man kanske kan tänka sig att putt 400 gram potatis och sånt är mycket mat liksom. Men där jag är just nu så känns det som att jag äter luft. Det känns knappt som att jag ätit efteråt. Jag är svinhungrig nu efter post-workout. Det har gått 2,5 timmar ungefär. Så att 400 gram potatis är ingen match just nu. Det är därför jag har så mycket grönsaker även på refeed-dagen. Men med det sagt så tänkte jag har suttit och jobbat lite så att jag ska slå på någon nice video och sätta mig och käka det. Då var det dags för mål 5. 60 gram havre här i. 200 gram bär. 20 gram nötsmör. Så det är det vi har att jobba med till sista målet. Hungrig som en fucking varg. Så jag ska kolla på lite matvideos. Sen ska jag gå och lägga mig. Men vi hörs imorgon bitti. För jag tänkte ta med er på lite massage. God morgon från stormen. Det känns fan som att det har regnat och varit stormen månad i rad. Det var skitsommar. Men nu är jag i alla fall på väg till massageterapeuten här. Det blir en 45 minuters promenad. Vilket är en perfekt start på dagen. 45 minuter hem, sen blir det mål 1. Men vi ses där. Här i förra året så började jag med mer seriöst för typ 2 år sedan. Så att inte under länge alls, jag är superny. Om du har ont i låret och du istället för att stretcha det, om man kör övningar i en lång position liksom, för muskeln. Det har lagt sig så. Känner man sig som en ballerina. Är färdig med massagen här hos Hampus på kropp och funktion. Så är det så att du bor i närheten av Halmstad eller i Halmstad. Tränar mycket eller har någon smärtor eller någonting underliggande. Så hör av er till honom. Jag tar och skriver hans Instagram här och så även i beskrivningen. Så jag rekommenderar verkligen att höra av er till honom. Han är jättekunnig. Jättekunnig och trevlig såklart. Men främst, alltså, det viktigaste är väl att han är kunnig. Så att jag rekommenderar han starkt faktiskt. Men nu ska jag hem äta för jag är svinhungrig. Verkligen svinhungrig. Tja! Det är check-in-dags. Och jag tänkte göra det på ett lite annat sätt den här veckan. Så jag tänker att jag kommer lägga upp lite videor och lite bilder som jag har tagit. Från lite olika ljus, olika dagar under veckan. Kommer börja från förra lördagen och så blir det ju längre in på videon eller uppdateringen då. Så blir det närmare och närmare dagen. Och så även då från dagen. Så det är konceptet. Så om vi börjar med vikten så har den klättrat neråt här nu. Som jag berättade tidigare under refeed så gick den ner lite. Sen gick den upp 0,5 kilo till 90,2 och sen nu i morse är ner igen till 89,8 tror jag, så 0,1 från lägsta vikt. Och träningsmässigt har det varit en väldigt, väldigt fin vecka, även fast viktdroppet där, så refeeden med lägre aktivitet. Vi har ju sänkt volym, sänkt aktivitet nu sedan ett litet tag tillbaka där vi plockade bort cardion och vi sänkte träningen till deload-volym. Och det visar sig verkligen att vara rätt kort att spela. Vikten fortsätter droppa, looken fortsätter bli bättre. Träningen fortsätter gå framåt på många ställen och progress görs fortfarande på många övningar. Så att det är superfin vecka verkligen. Men jag mår fortfarande väldigt bra.
Och ändå många dagar väldigt bra energi. Speciellt nu efter refeed så känner jag mig super, super pigg, super produktiv, super fräsch ändå. För förutsättningarna såklart. Sen vissa dagar såklart, typ idag, lite lägre energi. Men ändå rimligt liksom. Och vi har ju tagit oss till en väldigt fin plats där vi är bra i fas. Vi kommer ha bra tid att droppa fatig inför tävling och komma in fräsch och fyllig. Kommer komma in med en bra look. Vilket känns jättebra rent mentalt. Man slipper känna den här formnojen och formstressen. Jag är stensäker att vi kommer in att liksom ta oss i form. Så det gäller ju bara att droppa av fatig i tid. Fylla, men inte spela över. Inte dra på sig någon sjukdom. Läspade jag när jag spillade? Ja, i alla fall. Inte fucka upp piken. Inte dra på sig någon onödig sjukdom. Och gå runt och vara orädd över det är väl också dumt. Men det finns där i baktanken. Om man gör det man kan för att inte bli sjuk just nu. Tack vare då att vi är i så pass bra läge så innebär det även att nästa vecka så blir det inga förändringar. Och det blir väl egentligen allt för den här videon också. Så jättekul att ni har kollat. 5 veckor ut, inte långt kvar nu, inte alls långt kvar. Och det är några som har varit med hela vägen från start av den här scenen, vilket är jättekul. Så det uppskattar jag såklart supermycket. Men ja, vi ses nästa söndag.